Hallå allihopa! Idag ska vi spela Golf with Friends. Och nu ska jag se vart jag ska någonstans också. Det kan ju vara färdig först. Jag ska upp där. Och ta vi sådär mycket kanske. Och hej! Och det är piratbanor vi kör idag. Och det var ingen vanlig golfboll, nej. Det var något annat. Jag slår på lite random, så det blir lite random. Nu blir vi upp i sen vis. Du får med att man ska hoppa. What? Inte så långt, inte så långt, inte så långt. Jag slår på upp i bögkant för. Ja, ah, om jag hade fått hole in one där, hade jag inte. Fy vad det pippar. Ah, då får jag dra under. Och nu är det en stjärna. Vill du se sköna se på mig? Jaha. Det är bara fullspilt där från en alltså. Nästan. Inte riktigt tror jag. Och så, det här är ju bara en chansning. Där ser vi. Oh yes. Så det är en chans. Jaha. Det måste ha varit en bugg. Och så missar jag. Sådär ja. Nu fick vi den. Nej, inte så dåligt. Det var värre. Och vad? Aha. Tjong! Ser jag bara. Aha, det gick inte det alltså. Kanske lite sneta. Oh! Och så nu tar det inte lika hårt. Kanske går lättare. Nej! Eller så kör vi som banan tänkt kanske. Det går ännu lite. Sådär. Och nu var vi en vanlig golfboll så. Varför var det här så svårt? Stanna, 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 stanna. Och då kommer jag inte upp. Vad är det här? Nej, jag kommer inte upp. Antingen kommer jag för långt eller kommer inte upp alls. Kan inte vara så här lagom eller? Ostans, stanna, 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 stanna. Tar vi lite mindre då. Och så stannar du snälla, stanna, stanna, tack. Och så, lite putt. Ta ett lag. Jag vet inte så bra. Jag håller med en kub också. Och nummer 5. Vi ska bara dit alltså. Det kan inte vara så svårt. Nej! Sablar. Då får man ta i lite extra med den, tror jag. Så man inte vill rulla som sagt. Ja, 6 slag med en kub. Ja, det var inte så farligt tycker jag. Vanlig golf, det var så. Och det här är ju sen, vad heter det? Trombel och rombel och vem fan ska heter det? Det här kommer jag aldrig kunna gå. Om jag inte gör så här då. Stanna. Så där. Och så. Åh, kom igen. Och så lägger du det fel håll. 5. Ja, det är det. 5 där. 5. Stjärna igen. Ska vi se här. Vi ser i där. Och så ner, ner, så, ner, så. Vi är alltså rakt fram här. Sen rakt ditåt. Och glid ner. Jajamensan. Den glider in. Så fint. Och vad är det här? Ah, det är en sån här julgranskula. Nu har jag faktiskt ingen håll på att det ska. Oj, jag hatar styra den här kameran.
vi känner igen och så ska vi på något sätt ta oss dit. Ja, det tycker jag är jättebra. Nähä, ska vi inte ta oss ner här? Så tog vi in flyt där. Nej! Sådär. Sådär. Ah, sådär. Perfekt. Vad var vi nu då? Så är det som man har gått på. Ska vi runt här och på? Det är en sån här taggig boll. Gissa på 4. Eller 3, det är ju snarare. Så måste jag lägga upp det här. Och ner i hålet. Ja, och sen väntar vi tiden också. Jaha, vi ska så. Och vad är det här för något? Det är ett ägg för tusan. Man kan inte spela golf med ägg. Tydligen så var det. Och så lite för långt. Oh. Yes. Att jag inte gjorde så här för pengar för. Alltså för 3 för 5. Jag får ingenting som man ska ha. Och här är det bara att kuta rakt fram, tror jag. Alltså, inte så himla hårt. Typ så där någonting. Stanna. Stanna. Nej. Varför ska jag lyssna på dig för? Ja, men sablars. Det här var svåra. Om jag inte rullade ner hade jag ju köpt i 2 slag i alla fall. Jaha, jag var kul. Jag var inte där. Jag antog att det skulle rätta oss det här hållet, trodde jag. Så jag är in i... In i de här, tror jag. Tjoho! Ja, men så... Det här är så typiskt. Jag är liksom, det är bara lite så här knack ifrån så kanske jag 2 gånger istället. Som sagt, glöm inte att du är värdelös. Du är så värdelös, Jimmy. Du är så värdelös, Goofraven. Du är så värdelös på det här spelet. Almberg. Kondrik Larsson. Vad fan det är nu. Jaha, vart är prospektiken här? Jaha, vad är det där för dubbelklar? Och hoppar man. Så va? Sådär. Ah, titta. Det gick ganska bra ändå, tycker jag. Utan första spänningen då. Åh, herregud, det här kommer jag aldrig gå. Jag ser runt, igen och ut, så. Se, det här kommer jag aldrig gå, som sagt. Men. Nej, men vad tusan. Det är så här. Irriterad så. Det hade varit en vanlig boll där så hade det gått så mycket lättare. Nu gäller bara chansen när den kommer upp. Ja, men var det där då? Ja, det gick. Jag trodde aldrig det skulle gå. Faktiskt, jag trodde inte det. Ja, så ställde jag på överkant. Nej, ja, men var i. Så där, ja.
Nu ska vi se. Det blir rakt ner och så blir det rakt så. Ser du går med en puck? Ja, titta, pucken bara glider fram. Ja. Fan, vad skönt att spela med puck. Jag har inte sagt så. Det finns så här hockey man ska spela också. Det var ganska skönt, tror jag. Kanske du ska prova nästa gång. Och så kuben igen. Och det är bara förspruta rakt fram. Och så hoppas. Inte väl kommer så långt för varje slag. Så därför tar jag in för fullt. Okej, där kommer jag längre. Vad trodde jag skulle göra? Nej, så han är utanför. Stanna, tackar. Ja, men Eve då? Jäkla... Boll tänkte jag säga, men det är ingen boll här. Okej, det här blir kul. Och vad är det för tentakel och... Det är en pirat. Om jag hade en vanlig boll där... Så hade det redan gått. Men den här... Så min mat handlar om, jag låg precis på kanten. Ja, för jag får vara någorlunda en boll där. Och tjötar! Jassen, det är så illa med oss. Det tar vi sen. Det är en annan som hon ska börja på YouTube. Han vill ha lite hjälp på. Så kanske han ville spela med mig sen. Det vore ju roligt att ha lite någon att spela med. Och hur ska jag klara det här? Ja, men sluta rulla då. Sluta! Så, rakt fram. Åh, herregud, det här kommer jag aldrig gå. Åh, så nära. Nej, men vad är det där då? Nej, jag kommer att stråka ut på det här. Jag ökar stråken bara för att jag visste att det skulle gå till skotta. Jag kommer att sitta här en kvart och hålla på nu. Nej, men i med ditt dumma jäkel. Och så slog jag in för mycket så att jag bara för att bli så förbannad. Åh, kolla. Yes! 117 slag. Gud, vad känner jag dåligt. Ja, men mina damer och herrar, det får vara slut för idag. Jag kommer att bli galen att spela med det här. Det går inte bra. Men glöm inte att trycka på prenumerera-knappen, ni som är nya. Så kommer vi höras nästa gång i ett annat roligt nytt avsnitt. Så bra, så hörs vi. Hej!